Oj, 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 nu kör vi här, va? Jag är liksom... jag är hypad nu. Nu ska jag ta alla. Sämst. Jag låser vår squad också så inte någon annan kommer in nu. För nu är vi ändå tre. Ja, då, då. Nu är jag nog riktigt dålig, men det får ni leva med. Ja, det är lugnt att spela med Jimmy. Nej, vad är det? Så... Nej, gjorde jag nu. Jag är i Kinva. Vad gjorde du? Left your squad. Varför lämnar du mig för? Oj då. Nej, det vet jag inte. vad heter vi då? Edvard. Men promote. Edvard! Jag är med Edvard nu. Och vad ska jag då? Du är inte med Edvard. Du är left your squad. Jag? Nu är jag med i alla fall. Va? Hur deployar jag? Ja, ah, så. Ah, tjena, men det är tjena. Den där jävla backen. Ja. Är det med dig? Kolla Mikko. Rassa mig, Kim. Pressa med Kim. Hur gör jag? Aj! Vilken knapp pressar man med? Du kan inte, du har ju så låg level så du måste låsa upp den först. Ja, ja. Medic! En medic som inte kan pressa. Ja, det måste jag. Du, jag måste ha controls. Keybinding, okej. Okay. Men det är kanske inte så smart om du är medic och du kan pressa. Vad vill du köpa för vapen, Kim? Vad vill du ha för sorts vapen? Så här, bom, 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 drrrr. Ja. Vadå gör? Alltså, peppra. Drrrr. Drrrr. Automatvapen, typ. Pappa, pappa. Skriv pappa, pappa. Ja, typ. Ja, men då ska du vara sult. Alltså, vad är de? Man måste kunna se, alltså, lära sig var de är eller så. Ja. Se dem liksom mitt i den här stora terrängen. Ja. Så, nu håller vi A här. Vem var det som visslade? Eller vad? Det är mycket teamwork här, säger du. Så vad fan? Aj. Ligger han ens? Så... Alltså han syns ju fan inte. De ligger uppe i berget. Oj! Jävla vad han flög! Ligger en sniper där uppe. Åh jävla kills jag fick! Ligger fyra kills där uppe. Eller fyra kills där uppe. Fyra kills där uppe. Utklassning. Så det går bra nu! Fan, jag sätter ju inte ett jävla skott, jävel! Åh, missa! Åh, vad jävla bra jag är på det här. Ja, vad ska jag fucking tänka? Fucking sätt ett skott, Ante. Ja, var skjuter han ifrån? Okej. Okay. Ja, defeated. Åh, nej. Men om någon går in på squad, står det längst upp så är squad XP boost. Nej. Mm-hmm. Gör det för Kim, nej. Jag tar det igen. Åh, den häst för fan här! Jimmy, jag behöver liv! Jag blir just överkörd en häst inne i korridor. Men Jimmy, kolla på mig här nu. Kolla på mig. Vänta, det är ända på... Ja, jag följer med. Var är folket? Ja, du är stendog där inne. Kan du ta mig, eller? Nej, det kan du inte. Nej, gör inte det. Nej, jag tänker inte ens. Gör inte det. Och det är så jävla... Åh, Mårton! Oj! Då ska man ut härifrån. Då ska man ut härifrån, ja. Vissla! Gympalektionen är slut! Snabba en hasses! Snabba en blixten är det där, för jag är blixten. Är du blixten? Ja. Va? Bakom, höger! Död. Det är en tank då? Nej, den är flippad. Nej, det är en häst. Ja, där. Nu kommer enemy horse. In Q. Kan vi döda han? Ja, det kan vi. Skjupa mycket. Ja, vi tar C. Dead steel. C, där. Står jag inte. Jaha, jag står på det. Den boy. Den skills. Bakom dig. Vid bunken? Ja, jag fick han och han dog. Men det är under, vet du, det här trench-hålen. Ja, där är tre stycken här framme. Vid mitt korp nu. Här du, jag springer hitåt. Ja, fem nu. Sex? Ja, spring. Jag hatar det här charging-ljudet. Ah, bajonett! Bajonett, ah, ta han! Ja, det var vår. Var han vår? Ja, han var vår. Han spajar mot mig nu. Ja, nu är det A. Nu springer jag mot A här. Jag skiter i dig. Ja, okej. Du, jag är din squad leader. Tänk på det. Du kan... dismount, jag tänkte säga. Mm, jag fucking tjabblar han i facet. Vänster om dig. Mig? Ja. Vid B. Vad är vänster? Ska vi mot D eller? Nej, mot F. Du ser de här gröna prickarna över... Ja, men flaggarna. Alltså vi har ju redan F. Ja, men det handlar inte bara om anfall, det handlar om defenda också.
de kommer spåna här. Och kan vi hålla dem här jävligt länge så har de förlorat jävligt hårt. Fattar du upp min poäng? Nej. Nej. Det trodde jag inte heller skulle jag. Ja, men du går mot E nu då. Eller? Ja. Om du inte vill lyssna på mina ord så vi kan... Eller C. Eller F. Vadå? Vad sa du nu? Ressa på dig? Jag ressa på mig. Eller spåna på mig. Men spåna på mig då. Ja, men jag är på väg. Men skynda dig då. Sara, där. Nu kör vi. F. Ja. Men du är död, Jimmy. Vad fan håller du på med? Jag är för fan inte död. Jag plöjer. Jaha, där. Ja, vänta då. Nu är jag på dig. Ajå. Jag är här. Åh, jävlar vilket headshot jag tog. Nej, gjorde du inte alls det. Jo, jag hörde någon springa så vände jag och så pang. Vad har vi folk då? Vi är bakom dig. In här. Och bakom oss också. Vi är bokstavligen omringade. Joel och Paul. Han blir ressad, Kim, också. Jag lämnar dig, men jag orkar inte med det längre. Fuck you. Jag har inget HP. Ja, men vänta då, jag kommer. Varför skjuter han på mig, jävla bratwurst? Jimmy, varför har du ett litet T i ditt namn för? Ja, jag vet inte. Jag stömer som fan på det. Ja, men varför har du det då? För jag trodde det är namnet man hade till Oregon, som inte hade någon betydelse. Åh, oh, tank. Jimmy, lev! Jag lever. Nej, jag har inte ens dött en gång. Lev! Lev! Ja, jag laddar om, Passa så, på. Nu kan du dö. Ja, tack. Ja, jag kommer en granat. Spring inte in! Jag kommer in. Jag fick inte upp den på mätan. Jag missar. Har du två? Ja, jag missar. Vad är två? Han är död. Det kom en till runt hörnet där alltså. Det står precis bakom runt hörnet där alltså, till vänster. Ja, men jag ser inte han. Och det står massa den granat kanske. Nej, gick inte bra. Vad är det som händer? Där dog jag. Ja, 5 HP. Åh, jävlar, okej. Okay. Hur lever jag? Varför lever jag? Jag vet inte om jag ska få när du... Jo, vänta. Nu? Mm. Men här vill du inte vara. Nej, jag märkte det. Kommer där mot, fan heter det, basjäveln? Ja. Ja, de kommer där från höger sida. Oh, fan, jag vet inte vad jag ska säga. Du har en stridsvagn framför dig. Stanna där, Ante. Du, här ser du inte spåna, för här är jävla hålligång. Spring inte ut där! Sten då, verkligen. Ja, oh, där kom tanken. Och Jimmy, där du kör. Ja, jag ser det. Du är körd. Jimmy! Var är han? Inne i rummet där, ja. Jimmy! Där, ja. Det ljudet gillar jag. Ah! Ja. Inte det kanske, men... Allakbar! Situationen då. Jävligt. Jag blev ressad på 2 granater. Tack som fan. Bra, bara han får score så är väl han glad, den jäveln. Men du får ingen def för det. Jaha. Men jag ser för fan ingenting. Nej, det tror du någon gör det i dimma. Det är asmånga här. Oh, jag vet. Vilket headshot jag tog där då. Kim, du står fucking i vägen. Så ja, men det är den här kullen. Ja, de vann ju den. Åh, jävlen! Åh, jävlar, vad fan var det där? Det var någon som sprängde plan. Kim, vad fan dog du av? Dog? Klev du snett? Kanonjävel! Det är sådana du vet på Destroyer, på båtar. Ja, sådana. Ja, sån. Åh, jävlen! Sköt rätt med mig. Stollen. Jimmy, jag vill komma ut till dig. Ja, jag vill komma in till er, tänkte jag, men det är så mycket gas jag här. Jag kommer in här, gör jag. Ja, gör det. Go! Nej, du stänger inte den! Ja, nu sa jag. Nu stänger jag den. Så ska vi bara sitta här inne? Låser jag så. Aha, nu tog vi B ju. Ah, ja, då går vi ut igen. Let's go. Öppna då. Han är med mig. Nu kör vi. Ja, ah, motorbävel. Eller motoped. Motoped? Ah, jag brann upp. Ska vi E, D eller vad ska vi? Jävlar, stor den är! Tjena. That's what she said. Håll, bara håll. Tryck ingenting. I need a medpack! Jävlar, stor den är.
Åh jävlar, den regnar på mig. Ja, det är det delar som flyger. Nu är det nu. Trailer. Gå inte upp nu, gå inte upp nu. Du, den ramlar ju på oss. Ja, gå rätt under tunneln för ni kommer dö nas. Åh jävlar. Ja, jag dog ändå. Jag dog inne i bunkern. Ja, jag trodde så klart. Jo! Så burn the jungle. Oh. Så du bränner djungeln? Ja. Eller, burn the, vad fan ska jag bränna här? Det är fan bara öken. Ah, stridsvagn! Så till. Jävligt nu, massa här folk här! Hur stor är en tank risk bakom oss? Det är en tank bakom oss. Hur stor är risk att en tank bakom och fem jävla support står och kastar en granat på mig? Den där tanken, det var ju som ett jävla legohus. Det rasade upp terräng. Legohus. Det bara försvann den jävla tanken. Fick du någon kill? Ja då. Ja, du fick en i alla fall. Alltså, hörni, muffins. Så. Muffins är gott. Mm. Aj, där fick jag sitta. Ge mig check mig. Åh, fan för dig! Men jag är lite upptagen här. Ja, men jag restar dig. Tack som fan. Fan för bakom höger vänster. Ursäkta? Jag tog allihopa. Bra, för bakom höger vänster. För bakom höger vänster. Ja, det gick ju bra. Vi går inte att kniva som jävla... Vilken jävla knivparty. Hur kör man second person? C. Ja, nu kör vi. Inte in! Ja, jag har lämnat. Nej, vi kör så här. Du kör rätt in verkligen. Vadå, chargear han? Ja, han chargear basen bara. Han går inte ens runt. Han bara... Nej, jag har en tank, tror han. Så har en Volvo egentligen. En Volvo? Jag kör in med en Volvo. Vi ska bara se på Karlsbys och bara få in. Om vi pausar första världskriget lite så ska jag äta muffins. Men ligg inte där och bara ligg. Jaha. Okay. Ligg och gör ah, tank! Nej men! Och sniper. Är du... Bra plan, ligg kvar. Nej men jag kör väl sniper då. Vi kommer ingen sniper. Snice här. Ingen snicestas. Vi kommer ingen snipers här. Kolla, det är någon som tänker vad jag gjorde. Han tog East Bank Trenches. Han tog A. Här, nu jävlar, nu köpte de som var jävla bacon. Jag har inte ens sett någon. Jag såg två. Tre. Ja, Kim tog det verkligen seriöst. Han tog ett jävla maskingivär och skjuter. Bakom nära, kommer det bli. Vid flaggan. Vi ser. Ja, vi flaggan. Tre stycken på C, tre på C. Vad säger du dem? De står där. Ja, det ser ganska stort, det är en stor by. Ja men alltså vid flaggan. Korsberga. Ja men jag är flaggan, jag är exakt på flaggan. Korsberga. Nej det är du inte. Det är fel eller, vilket, på oss. Sa du C B. Eller B? Ja du sa C. C. Ja, då vet jag. Så du är så jävla trög. Nej. Bakom B-vänster. Jag går upp en. Han dansar den jävla. Dansa din jävla. Han gjorde verkligen det. Ja, det kom en häst till C. En häst? En häst. Kommer fem personer. Får du hybris? Ja, jag får fem personer kommer runt mig. Och jag bara viftar runt vapnet som det vore en jävla kvast. De flyger framför mig. Ja, så äckliga jävla måter som ska spela. Man har ju sitt ett hörn och skjuter lite. Så jävla roligt. Det är så jävla bra. Det är så jävla bra det här spelet. Oj, jag kan dö. På 500 meter avstånd. Mhm. Yes. Det är bäst på att spela. Ja, det var fan typ så jävla stolt. Jävel. Ja, vi har tåg. Eller båt. Nej, tåg är det. Jaha, det är båttåg. Hallå, Dante. Hallå, eller vänta. Oh, no, stanna då. Ja, jag blir träffad av någonting här. Kör. Ah! Jag kör lite mer chill-style. Men chilla mot huset då. På andra sidan. Ja, chilla mot huset där. Ja, där du är. Där nu, ja precis. Ja, jag sa att du dog där uppe. Ja, det är en där du antar. Nej, jag klev snett och därför. Jaha, ja, men då är det lugnt. Kim går in där. Nu tar vi er då. Tar vi er då, eller? Men flytta på er jävla tjockisar. Jag har sprutat. Har du sprutat? Ja, jag fick sprutat. Sätt en handled då.
Alltså tjockisar, flytta på er! Fucking stå täck i mitt sikte när jag har värsta jävla aimet. Fler kanske? Aj! Fick du någon fler? Nej, för jävla, vem fan kör den bilen? Vem fan kör den bilen? Varför backa för framåt? Det är en till tank där. Åh, jag brinner. Kim, jag brinner. I spas ammunition. Åh, enemy tank to the west of the place. Är det Frankrike? Det tar sig i solen, Kinnin. Åh, turret display fick jag. Jolo, din jävel, tack som fan. Medic, medic, medic. Nej, jag är inte medic, men jag kommer ändå. Ja, hagebössa inne C. Eller upp trapparna på D. Åh, där fick jag en. Och där fick jag en. Du? Jag kastade en eldgranat och fick två stycken. Åh, en tank kommer där! Hoppa rakt in i din tankjävel! Och du överlever inte. Jag hoppar rakt ut på tank. Det kom in den i ditt hus nu. Ja, han flög upp bokstavligen upp trappan. Älskar Strixfan, för då kan man dricka öl samtidigt. Men det är bara köra åt fram, det är ingen som stoppar den. Jimmy! Ja? Hej! Mm? Det står en häst här. Nej, jag vill inte ha den. Jag kan köra. Nej, jag ska ha hästen. Jaha, ja. Kom igen nu. Kör då! Gasa! Hur gasar man med en häst? Kör du det? Det går inte. Så ja, nu! Hallå! Oh, jag tog ett plan, jävel! Hallå! Hoppade av han ju. Jag vet, jag såg det. Det ligger där. Åh, jävlar, din häst flög. Förlåt. Fick du han eller? Hästen eller... Varför körde du över min häst? Han flög. Vänta, vänta, vänta. Där, vänta, vänta. Supersniper. Ja, vad vill du? Bakom. Ja, men du är där. Åh! Jävlar! Det är folk här inne, Jimmy. Är det inne här? Kommer tillbaka. Han ligger där. Ja, ta han. Så. Sen är det inne i huset här nu. Inne i huset. Hjälp! Kim! Kim, hjälp! Medpack, medpack, medpack! Jag täcker dig. Jag ställer mig framför. Vad? Du bara... Jag bara flyttar, Kim. Tack som fan. Ska elda dig. Åh, jävla pizzabagare! Pizza? Va? Kan behöva lite medic. Satan, jävlar! Okej, är du med, Kim? Ja. Åh, för nu går du undan! Fan, rallykall är det. Har jag träffat träd? Vänta, nu! Vi kör runt allting och tar dem. Jag sköt han som satt uppe i luftballongen. Jävlar vad han sladdade, men hit skulle vi inte. Alltså, du inser att det här oddsen är typ 99 mot 1. Oj! Ja. Det är någon bakom. Jag skit i han, vi kör runt. Åh, plan! Åh, nu! Ja, det går! Åh, jävlar! Bang, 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 in. Jävlar vad snyggt, vi är klar. Det där var verkligen sån där COD trailer mission singleplayer. Ja, ja, just det. Jag spånar på er, jag spånar på er. Jag spränger, jag testar, jag testar. Det var en ära, det var en ära att tjäna med er, eller tjäna, serva med er. Tjäna mig. Jo, men sitt bara så här då. Kolla, kolla. Han kan inte göra något här. Ah, granat! Jag och snubbe satt och vad heter det, sköt skott på varandra typ så här 4 minuter. Jag vill inte köra backen, jag gillar inte backen. Nej, jag gillar inte heller.